Tjena! Hugo här med en jättetålig webbkamera. I alla fall, jag ska köra Slender med Facecam. Hej. Första gången jag spelar Slender också. Så att jag vet, alltså. Jag har aldrig spelat Slender. Det var hon. Eller han. Det var som en tjej, så jag kommer säga hon. Jag har hört att, eller som jag har förstått det, så får man inte titta bakåt. Så jag ska försöka inte titta bakåt. Kommer säkert misslyckas totalt. Så att vi får se hur detta går. Åh, jag papper. Can't run. Utom, aha. Jag kan visa mig. Vart ska man alltid? Fan, en jävla bil där borta. Jag går dit. Störande att man är död. Så nu gick jag tillbaka i alla fall. Nu går vi in i skogen. Helvete, jag hatar skräckspel. Fan. Nej, fan, jag går tillbaka ändå. Jag hatar skräckspel. Först jag vet. Därför jag typ aldrig spelar Amnesia. Amnesia. Jag hatar skräckspel. Jag måste ta lite kolaglass. Kolaglass är så fruktansvärt gott. Jävligt. Jag lånade det med Filip igår. Alltså det är måndag idag. Han kom hit igår och drog idag. Yes. Alltså han kom en fredag och bom bom. Ska man inte hitta papper eller något? Alltså? Det är ett hus där. Det är ett hus där. För att det är huset, då måste man gå tillbaka liksom. Så liksom, om jag kommer in här, då måste jag liksom titta bakåt. Eller ska jag bara gå? Fast jag vet inte vart jag ska. Hello? För att nu inte titta bakåt så kan vi gå så här. Smart grej, va? Helvete! Jag hatar skräckspel. Det är så jävla varmt. Fast ändå så ser ni att jag har fönstret uppe bakom mig. Och så kommer jag säkert köra chattroulette någon dag också. Med facecam, självklart. Självklart. Eller med facecam, det kommer jag. När man kör chattroulette så brukar man visa facecam. Vi körde med Filip. Och även Clearbot körde också med Filip. Så jävla ful. Just Clearbot måste jag också köra.
Fan. Det är programmet, eller det är ju fan stört den här grejen. Så. Alltså hur långt är det här jävla spelet? Här typ ser jag inte. Ja, man kan inte springa så länge. Man kan inte springa hur länge som helst. Det. Den jävla tunnel. Den här tunnel alltså. Det här är bara ett papper. I don't luck or it take you. Okej, då ska jag inte kolla. Slender är jävligt ulle. För att liksom... Nej, det är liksom... Nej. Malvin Studios, nästan alla vet vilken Malvin Studios är. De har gjort en parodi av Slender. Och så har jag sett bilder på Facebook där Slender står i bakgrunden och liksom hello. Men jag är sån som hatar skräckspel och blir nervös liksom. Eller jag svettas liksom. Fy. Ryser. Så jävla gott. Nej men seriöst, ska jag bara gå på den här stigen? Tråkigt! Jag ska inte titta bak. No! Träd! Woo! No! Hallå? Jag ser inte ens någonting, det är så jävla mörkt! Kan det inte bli dag? Kan jag hoppa? Nej. Sluta hoppa. Men seriöst, vart är de här jävla papperna? Jag kollar inte i hela huset heller. Eller som jag har, eller... Jag kan inte exakt reglerna på hur som man hittar Slender. Men en sak vet jag att om man tittar direkt bakom sig, då kan man se han liksom, på en gång. Men det vill jag ju inte göra. Så att... Jag vill inte hitta han liksom. Vad fan är det? Gå igenom tunneln. Är det något i tunneln? Nej. Inget i tunneln. Nej, inte huset. Jag vill gå till huset. Undrar hur stor självaste världen är liksom. Och hur långt detta klippet kommer bli, det har jag ingen jävla aning om. För att liksom... Du vet inte, det beror på när jag hittar, om jag kommer ens... Hur ser jag hur många... papper, jag har två papper tror jag. Vart kan man ens hitta papper? På saker, jo men det vet jag, men alltså... Seriöst? På vad för saker? Tydligen på en stor jävla tunnig grej. Vad hittar jag den första? På trä tror jag. I huset tror jag man kanske hittar något, ingen aning. Jag ser ingenting när det är långt håll. Hatar ficklampor att de inte funkar.
jävla gott. Cola glass, fy fan min favoritglass just nu. Vart är jag? Tog grinden med. Jag ser ingen! Fan! Hellele! Seriöst! Hur ni kommer se liksom gällande grafiken, om det blir något svart efter kanten eller någonting. Ingen aning. Men det kommer inte störa er på grund av att det är typ ändå svart. Är jag tillbaka till huset? Men det var vid det jävla huset. Kom in i skogen. Seriöst, vart kan man hitta de här jävla papperna? Hallå? Man är ju Hugo. Men det är min Stenungsund. Från Sweden. Hallå? Seriöst, jag vill hitta papper. Vilken jävla CP. Har det stenar? Kanske man hittar papper. Då! Står det här? På sländer, kanske? Jag vet. Hello? För varje papper tror jag det är att man är lättare hittar han. Har jag också fått för mig att det är. Som sagt, jag vet inte alls vilka sätt man kan hitta han. Det enda jag är helt säker på att om man tittar bakåt, då kan man hitta han. Kommer det bara mer och mera ljud eller? Eller biter det ut? För det lät ju. Du-du-dum. Eller vad fan? Nej, det är kvar. Och nu har det kommit ett annat jävla CP-ljud. Åh, ett till papper! No! Hello? Det har blivit som någonting typ milkshakerna. Det var riktigt. Helvete! Får man inte stå stilla eller? Jävla skit! Fitta! Fan, nu blir jag sur. Fan. Nej. Jag blev sur där. Får man inte stå still. Okej. Okay. Så om man står still kan man också hitta den. Okej. Okay. Men hur många papper hittar jag? 5 papper tror jag det var. 5 papper. För att vara. Första gången. Så att. Det här är min bakgrund. I alla fall tack för att ni har tittat på Slender. Med mig! Fan kul! Fan vad kul, det får vi göra! Det får vi göra om! Och så kommer säkert klipp på chatt-relett. Cleaverbot var det också. Jag fick världens jävla lust att göra det efter jag hade gjort lite Cleaverbot med Filip. Så fick jag lusten och liksom bara, åh fan. Men gör det. För att det, man garvar verkligen om man typ säger någonting. Alltså. Fan. I alla fall de här 2 stycken. Det blir mer roligt. Och kanske kommer andra klipp upp. Men i alla fall, tack för att ni har tittat. Hej.